Mellan. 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 Salt. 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 Suddgummi. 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 Sälja. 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 Svag. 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 Golv. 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 Ris. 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 Steka. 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 Säker. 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 Bära. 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 Mellan. Mellan. Salt. Salt. Suddgummi. Suddgummi. Sälja. Sälja. Svag. Svag. Golv. Golv. Ris. Ris. Steka. Steka. Säker. Säker. Bära. Bära. Lätt. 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 Mat. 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 Plocka. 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 Stol. Stol. Stol.
Stol. Mun. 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 Dansa. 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 Prata. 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 Mjölk. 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 Lärare. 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 Orm. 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 Lätt. Lätt. Mat. Mat. Plocka. Plocka. Stol. Stol. Mun. Mun. Dansa. Dansa. Prata. Prata. Mjölk. Mjölk. Lärare. Lärare. Orm. Orm. Farfar. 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 Avsluta. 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 Gammal. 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 Bra. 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 Arm. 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 Groda. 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 Tärningar. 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 Koka upp. Koka upp.
Koka upp. Koka upp. Efter. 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 Klocka. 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 Farfar. Farfar. Avsluta. Avsluta. Gammal. Gammal. Bra. Bra. Arm. Arm. Groda. Groda. Tärningar. Tärningar. Koka upp. Koka upp. Efter. Efter. Klocka. Klocka. Mus. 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 Ensam. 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 Ha. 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 Ansikte. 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 Träffa. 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 Dryck. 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 Tjock. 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 Studerande. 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 Vita. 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 Vår. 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 Mus. Mus. Ensam. Ensam. Ha.
ha ansikte ansikte träffa träffa dryck dryck tjock tjock studerande studerande vita vita vår vår slips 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 sväng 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 hjälp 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 närvarande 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 dun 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 komma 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 läkare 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 skjorta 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 blomma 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 familj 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 slips slips sväng sväng hjälp hjälp närvarande närvarande dun dun komma komma läkare läkare skjorta skjorta blomma blomma familj familj
Resten. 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 Stå. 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 Öga. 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 Fisk. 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 Runda. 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 Tidigt. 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 Lång. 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 Moster. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Blåsigt. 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 Resten. Resten. Stå. Stå. Öga. Öga. Fisk. Fisk. Runda. Runda. Tidigt. Tidigt. Lång. Lång. Moster. Moster. Tvärs över. Tvärs över. Blåsigt. Blåsigt. Nu. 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 Av. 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 Tallrik. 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 Ung. Ung. Ung.
ung kock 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 njut av njut av njut av njut av passera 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 middag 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 prova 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 dö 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 nu nu av av tallrik tallrik ung ung kock kock njut av njut av passera passera middag middag prova prova dö dö väska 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 ringa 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 vän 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 inbjudan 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 grön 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 leende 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 behöver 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 kök kök
kök, kök, fläsk, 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 billig, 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 väska, väska, ringa, ringa, vän, vän, inbjudan, inbjudan, grön, grön, leende, leende, behöver, behöver, kök, kök, fläsk, fläsk, billig, billig, både, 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 äta, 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 arg, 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 alltid, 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 bakåt, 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 gul, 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 törstig, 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 fotboll, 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 flyga, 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 punkt, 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 både, både, äta, äta, arg,
Arg. Alltid. Alltid. Bakåt. Bakåt. Gul. Gul. Törstig. Törstig. Fotboll. Fotboll. Flyga. Flyga. Punkt. Punkt. Små. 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 Blåsa. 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 Ful. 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 Lejon. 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 Förstå. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Känna. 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 Lim. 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 Svart. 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 Vatten. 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 Små. Små. Blåsa. Blåsa. Ful. Ful. Lejon. Lejon. Förstå. Förstå. Kolla på. Kolla på. Känna. Känna. Lim. Lim. Svart. Svart. Vatten. Vatten.
Skriva. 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 Skrika. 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 Lilla. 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 Mormor. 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 Lyssna. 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 Tryck. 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 Söt. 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 Kyckling. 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 Räv. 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 Värma. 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 Skriva. Skriva. Skrika. Skrika. Lilla. Lilla. Mormor. Mormor. Lyssna. Lyssna. Tryck. Tryck. Söt. Söt. Kyckling. Kyckling. Räv. Räv. Värma. Värma. Kontrollera. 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 Kall. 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 Go. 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 Penna. Penna. Penna.
Penna. Våt. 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 På. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Kanin. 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 Tacka. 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 Öra. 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 Kontrollera. Kontrollera. Kall. Kall. Go. Go. Penna. Penna. Våt. Våt. På. På. Ring upp. Ring upp. Kanin. Kanin. Tacka. Tacka. Öra. Öra. Brorsan. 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 Krutta. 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 Lycklig. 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 Bakom. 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 Brun. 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 Studie. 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 Cykel. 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 Aldrig. Aldrig.
Aldrig. Aldrig. Fot. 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 Dröm. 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 Brorsan. Brorsan. Krutta. Krutta. Lycklig. Lycklig. Bakom. Bakom. Brun. Brun. Studie. Studie. Cykel. Cykel. Aldrig. Aldrig. Fot. Fot. Dröm. Dröm. Skön. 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 Nötkött. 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 Förlåt. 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 Tå. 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 Häst. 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 Linjal. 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 Börja. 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 Springa. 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 Kläder. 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 Rena. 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 Skön. Skön. Nötkött. Nötkött. Förlåt.
Förlåt. Tå. Tå. Häst. Häst. Linjal. Linjal. Börja. Börja. Springa. Springa. Kläder. Kläder. Rena. Rena. Sova. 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 Snabb. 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 Låg. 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 Mor. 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 Räkna. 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 Dotter. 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 Bröst. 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 Vilja. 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 Stänga. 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 Hacka. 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 Sova. Sova. Snabb. Snabb. Låg. Låg. Mor. Mor. Räkna. Räkna. Dotter. Dotter. Bröst. Bröst. Vilja. Vilja. Stänga. Stänga. Hacka. Hacka.
Bra. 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 Ljuv. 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 Innan. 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 Dra. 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 Skrivbord. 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 Caps. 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 Katt. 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 Smutsig. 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 Sluta. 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 Bra. Bra. Ljuv. Ljuv. Innan. Innan. Dra. Dra. Skrivbord. Skrivbord. Caps. Caps. Katt. Katt. Smutsig. Smutsig. Sluta. Sluta. Uppsättning. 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 Bära. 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 Hög. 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 Hungrig. Hungrig. Hungrig.
Hungrig. Tvätta. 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 Varm. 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 Röd. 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 Tå. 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 Dyr. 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 Spela. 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 Uppsättning. Uppsättning. Bära. Bära. Hög. Hög. Hungrig. Hungrig. Tvätta. Tvätta. Varm. Varm. Röd. Röd. Tå. Tå. Dyr. Dyr. Spela. Spela. Axel. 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 Döda. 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 Höger. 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 Ge. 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 Kort. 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 Hund. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Farbror. Farbror.
Farbror. Farbror. Bröd. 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 Borsta. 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 Axel. Axel. Döda. Döda. Höger. Höger. Ge. Ge. Kort. Kort. Hund. Hund. Ha kvar. Ha kvar. Farbror. Farbror. Bröd. Bröd. Borsta. Borsta. Promenad. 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 Socker. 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 Ganska. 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 Anlända. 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 Potatis. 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 Fattig. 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 Kniv. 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 Anteckningsbok. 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 Sjuksköterska. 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 Mycket. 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 Promenad. Promenad. Socker. Socker. Ganska.
Ganska. Anlända. Anlända. Potatis. Potatis. Fattig. Fattig. Kniv. Kniv. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Mycket. Mycket. Besök. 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 Sjunga. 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 Baseball. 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 Trevlig. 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 Ledsen. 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 Hoppas. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Skära. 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 Anka. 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 Tillbaka. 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 Besök. Besök. Sjunga. Sjunga. Baseball. Baseball. Trevlig. Trevlig. Ledsen. Ledsen. Hoppas. Hoppas. Ha på sig. Ha på sig. Skära. Skära. Anka. Anka. Tillbaka. Tillbaka.
Leva. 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 Byxor. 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 Läsa. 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 Hata. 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 Lära. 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 Peppar. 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 Oroa. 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 Får. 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 Fånga. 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 Volleyboll. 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 Leva. Leva. Byxor. Byxor. Läsa. Läsa. Hata. Hata. Lära. Lära. Peppar. Peppar. Oroa. Oroa. Får. Får. Fånga. Fånga. Volleyboll. Volleyboll. Blå. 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 Följ. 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 Molning. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om.
Tycka om. Köpa. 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 Näsa. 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 Start. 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 Dålig. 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 Sjuk. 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 Jacka. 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 Blå. Blå. Följ. Följ. Molning. Molning. Tycka om. Tycka om. Köpa. Köpa. Näsa. Näsa. Start. Start. Dålig. Dålig. Sjuk. Sjuk. Jacka. Jacka. Hoppa. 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 Färg. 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 Falla. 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 Kjol. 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 Väder. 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 Kärlek. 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 Gråta. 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 Rik. Rik.
Rik. Rik. Mage. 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 Låna. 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 Hoppa. Hoppa. Färg. Färg. Falla. Falla. Kjol. Kjol. Väder. Väder. Kärlek. Kärlek. Gråta. Gråta. Rik. Rik. Mage. Mage. Låna. Låna. Känsla. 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 Torr. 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 Grå. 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 Växa. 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 Simma. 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 Bok. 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 Knä. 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 När. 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 Kanske. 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 Lektion. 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 Känsla. Känsla. Torr. Torr. Grå.
Gråa. Växa. Växa. Simma. Simma. Bok. Bok. Knä. Knä. När. När. Kanske. Kanske. Lektion. Lektion. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Delfin. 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 Get. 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 Arbete. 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 Håll. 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 Runt. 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 Igen. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Vänta. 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 Tand. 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 Använda sig av. Använda sig av. Delfin. Delfin. Get. Get. Arbete. Arbete. Håll. Håll. Runt. Runt. Igen. Igen. Stanna kvar. Stanna kvar. Vänta. Vänta. Tand. Tand.
Vegetabiliska. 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 Måla. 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 Jobb. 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 Ursäkt. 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 Fråga. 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 Strumpor. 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 Elefant. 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 Polis. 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 Ben. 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 Fylla. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Måla. Måla. Jobb. Jobb. Ursäkt. Ursäkt. Fråga. Fråga. Strumpor. Strumpor. Elefant. Elefant. Polis. Polis. Ben. Ben. Fylla. Fylla. Flytta. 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 Dörr. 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 Ägg. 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 Svår. Svår. Svår.
svår, stövlar, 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 tror, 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 godis, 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 gris, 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 so, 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 sätta, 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 flytta, flytta, dörr, dörr, ägg, ägg, svår, svår, stövlar, stövlar, tror, tror, godis, godis, gris, gris, so, so, sätta, sätta, skratt, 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 skicka, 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 lära sig, lära sig, lära sig, lära sig, ner, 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 smörgås, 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 sur, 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 beröm, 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 känna till, känna till,
Känna till. Känna till. Klassrum. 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 Sax. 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 Skratt. Skratt. Skicka. Skicka. Lära sig. Lära sig. Ner. Ner. Smörgås. Smörgås. Sur. Sur. Beröm. Beröm. Känna till. Känna till. Klassrum. Klassrum. Sax. Sax. Långsam. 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 Stark. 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 Tillsammans. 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 Hitta. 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 Armbåge. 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 Snabbt. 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 Nacke. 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 Tandläkare. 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 Säga. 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 Frukost. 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 Långsam. Långsam. Stark. Stark. Tillsammans.
Tillsammans. Hitta. Hitta. Armbåge. Armbåge. Snabbt. Snabbt. Nacke. Nacke. Tandläkare. Tandläkare. Säga. Säga. Frukost. Frukost.